Taggar vi Fredrik. Ja. Det var någon som kom fort på då. Ja, skit i det. Lyssna på vad jag säger. Ja, det gör jag. 10. 5, 4, 3, 2, 1, kör! 80, höger 3 minus över litet krön, 100. Vänster 4 över krön, 50. Vänster 4 minus över krön, nyper 3. 30, nyper 3 här uppe. Höger 2 minus, öppnar, sten in här. 120. Höger 3, sten in här. Till vänster 2 plus halvlång. 30. Höger 2 plus öppnar. 80. Höger 2 öppnar 80. Vänster 3. Varning, krön, omgående. Höger 1 i vägskäl. Runt lada. Runt ladan. Ja, det är bra. 60. Vänster 4, lång över krön, 250. Vänster 4 plus, öppnar, håll i bara. Där uppe vänster 4 plus, till krön 50. Vänster 4 minus 80, där nere. Höger 5 över krön, 100. Vänster 4, sten in här, 40. Vänster 4 plus, halvlång över 2 krön, 40. Höger 2 nyper, det är där framme. Över krön 50. Krön 120. Vänster 5 över krön 100. Höger 4 minus över krön, halvlång, det är där framme. Till vänster 4, sten in här. Till krön 80. Vänster 1 i vägskäl. Det är där nere. Vänster 1. 30. Vänster 4 minus till höger 3. Bra. Vänster 4 till höger 3 plus 40. Krön i vänster 2 plus 30. Höger 3 30. Höger 2 plus sten in här. Till vänster 4 minus. Till krön i vänster 4. 40, varning, sten in här i vänster 4, 50, krön till vänster 4, nyper 3, nyper 3 över krön, 50, höger 3, i vänster 3, nyper 2, ner till höger 2, lång, höger 2, lång, vänster 2, öppnar, halvlång, till krön, håll i bara, håll i bara, håll i bara. Till krön 30, vänster 3 över krön, sten in här, till höger 3, 30, asfalt, höger 3 minus 30, asfalt, vänster 4, 120, vänster 3 plus 40, höger 3, 150, lägg innan, höger 3, 150, vänster 5, 60, på 0 vänster i vägskäl 30, vänster 5 över krön på grus 50. Höger 5 minus över krön. 30. Vänster 5 över krön till höger 4. 120. Höger 4 120. Dubbelvarning. Nej. Jo, dubbelvarning. Ja, över bro nyper 2. Sten in till vänster 2 över krön. Till höger 3. Vänster 3 40. Vänster 4 över krön. Nyper något. Till höger 5, i vänster 4, 80, krön 30, höger 2 halvlång 40, vänster 5 50, vänster 5 över krön, sten inner 40, höger 4 över krön, till vänster 2 över krön halvlång 30, höger 4 80, varning vänster 3 över krön, omgående höger 1 trånget, bakom lagavan. Höger 3 öppnar, över krön 40, öppen höger 1 här nere, vänster 2, 40, höger 4 sten inner, vänster 3 halvlång, till litet krön 50, lyft 30, vänster 2 plus där framme, 120,
Har punka eller? Vänster 5 minus 40. Vänster 4 plus. Till höger 6 över krön. Till höger 4. Sten inner. Där framme. Till vänster 4. Till höger krön 30. Höger 3. Lång sten inner. Till vänster 2. Till höger 2 över krön 30. Vänster 2. 350. Ja, det är bra. Där framme sen är det en höger 3 minus över krön. Till vänster 4 över krön. Till höger 3 minus över krön. I vänster 4 sten inner. Till krön 30. Höger 2 sten inner. 60. Höger 2 plus sten inner. Öppnar över krön. Till vänster 3 halvlång 80. Vänster 2 60. Där framme vänster 2 60. Vänster 4 plus. Till höger 3 minus. Till vänster 2 20. Höger 1 i vägskäl trångt. Vänster 2. Höger 1 trångt. Höger 2 hinder inner. Till vänster 2 80. Varning kort höger 2 över krön. Sten inner. Smalt 60. Varning höger 6 ner 20. Vänster 2. Till krön 80. Höger 4 över krön trångt. Vänster 2 minus. Höger 4 vänster 2. I höger 3. Halvlång nyper 2. 30. Varning vänster 3. Till öppen höger 1. Lucka. Vänster 3. Till höger 2 sten inner. Krön 30. Vänster 4 minus. Höger 2 över krön sten inner. 30. Vänster 3 minus 60. Vänster 4 sten inner. I höger 6 över krön. Vänster 4 över lyft. Mål 30. Höger 5. Ja, det är bra Fredrik. 52. Jävlar vad det svängde. Riktigt bra Fredrik. Ja, det är ju sportchefen själv. Då stannar vi när vi kommer ut sen. Ja, Ta hjälmarna.